Kan du hjälpa mig alltså? Ja, absolut. Du kan räkna med BDO. Tack. Alltså, ja just det. Den här också. Det där är lite representation igår från Saltis. Syns det mycket eller? Ja. Fan, det blev stökigt då. Är det vad som ska du ha? Nej, tack. Alltså, så här. Jag tänker villan. Vi kan börja där. Jag har skrivit av liksom hela villan som arbetsrum. Så där tänkte jag att vi kanske kan hitta någon lösning där. Och sen, jag läste en grej på Facebook att om du skriver det på Gibraltar, då blir man liksom skattefri på något sätt. För min morsa, hon är sjukpensionär. Hon skulle kunna åka i skytteltrafik och hämta post och grejer liksom. Och sen har jag lite avdrag som jag liksom, ja, fick lite kickback på. Det är lite kodbrun med de här grejerna. Måste den här pärmen, där skulle man ju helst bara vilja skicka genom rutan, men det får man inte göra. Så det här var något projekt. Det här gick inget bra. Det var inte mitt fel, det kan jag säga. Och här nere, det här är ju döda havsrullarna, så den här skulle man ju vilja sänka i havet också. Vad tror du, skulle du kunna kika på det? Vi kan köra rostfritt. Vad tror du?